Vad är det idag som talar för att ABBA ska fortsätta som grupp? Det som talar mest för det, nu kan ju bara jag ge min personliga uppfattning om det hela. Det är på något sätt så känns inte kapitlet ABBA avslutat än. Det känns som vi tog en paus ifrån varandra för att vi just då behövde det, och dessutom för att Benny och Björn vill gärna ägna sig åt sin musical. Det projektet är ju så stort så att det kommer ju ta ända fram till hösten 85 innan de har då, som de tänker sig, sätta upp den på scen i London. Det är så väldigt svårt att svara på den frågan. Jag menar, jag har en dröm, och det är att vi skulle kunna komma tillsammans igen och spela in ett album och eventuellt kanske göra en turné. Jag vet inte, det kanske är för stark. Men du är väl den som mest egentligen vill det, att ni ska ut och turnera. Det är ju ingen annan. Jag vet inte. Du har säkert pratat med dem nu. Ja, nej, jag har inte pratat med dem nu, alltså, men det är ju liksom, jag har inte hört att det är någon som är så där jättesugen på att turnera. Jag tror att det här har också med den personliga utvecklingen att göra. Jag kan säga det om Anita, nu ska jag ta det igen. Om Agneta känner att hon trivs med att göra sin solokarriär, som jag har förstått av intervjuer jag läst och vad hon själv känner, så kanske det tar udden av den här känslan av att man skulle vilja jobba i gruppen igen. Om det går våldsamt bra för mig så kommer jag kanske också att känna så. Man vet ju aldrig vad som händer i framtiden. Det är så svårt att säga. Får Benny och Björn en enorm succé med sin musical, så kanske det är det området de vill fortsätta inom. Och vad vet jag, var har ABBA plats någonstans? Det är så svårt att säga om just nu. Ja, om du som solartist så kanske du alls har lust att... Jag är inte ett främmande inför det nu i alla fall, men det är... Som jag säger, vad vet man om ett eller två år? Ingen aning.